Lindborg. Ge honom en stor applåd. Kamrater, det är allvar nu. Läget är skarpt och vänsterns utmaningar är stora. Vi lever i ett Sverige som allt mer slits isär. Högerns systemskifte ökar klasskillnaderna och befäster könsmaktsordningen. Den generella välfärden går från att vara en gemensam rättighet till att bli som vilken annan vara som helst. I den politiska debatten konstrueras falska motsättningar och det rasistiska tonläget skruvas upp kontinuerligt. Vi har stora utmaningar framför oss. Vi tar oss an dem tillsammans och med beslutsamhet. Vi är inte domedagsprofeterna, utan vi är de som vet att det går att göra annorlunda. Vi är de som vet att en annan värld är möjlig. Kamrater, massakern på Utöja och bomben i Oslo var terrordåd riktade mot den norska arbetarrörelsen. Gärningsmannen är mer än bara en ensam galning och dåden är i allra högsta grad politiska. Det är en avgörande insikt att rasistiska strömningar förändrar samhällen. Att vägra se sambanden, det är att vägra se sin tid. Islamofobin är ingen tankefigur, utan något som i allra högsta grad är konkret och påtagligt. I den politiska debatten normaliseras rasistiska föreställningar. Islam och muslimer beskrivs konsekvent som något hotfullt. Och högerextremisternas världsbild om ett krig mot islam bekräftas i det politiska etablissemangets retorik. Rasismen och den aggressiva islamofobin utgör en politisk kontext där ensamma galningar inte längre är så ensamma. Arbetarrörelsens kamp mot högerextremismen måste fortsätta. Rasisterna målar upp falska konfliktlinjer och ställer människor mot varandra. Rasismens grogrund är samhällen som slits isär, där klasskillnaderna ökar och människor blir bestulna på framtidstron. Högerextremisterna hatar oss för att vi ser var de verkliga motsättningarna finns. De hatar oss för vår förmåga till att åstadkomma förändring. Vårt svar på rasisternas försök till splittring är viljan till förändring manifesterad i gemensam kamp. Vi viker inte ner oss. Ung Vänster fortsätter att stå i första ledet i kampen mot rasism. Massaken på Utöja är ett fruktansvärt illdåd som inte går att jämföra med något annat. Men det högerextrema våldet finns mitt ibland oss och utgör ett hot, inte bara mot samhället, utan mot människor av kött och blod. Det högerextrema hotet har under lång tid behandlats alldeles för nonchalant. Det måste bli ett slut på det nu. Mötesdeltagare, vi säger som den 10-åriga pojken vars pappa precis hade dödats av gärningsmannen på Utöja. Det räcker nu. Ni har dödat tillräckligt många. Kamrater, den tyska poeten Wolf Biermann skriver i sin dikt Uppmuntran: Nej, låt ej förskräckas i denna skräckens tid. De hoppas ju på detta, och innan kampen börjat, vi gett oss utan strid. Vi låter oss inte förskräckas, utan vår kamp fortsätter. Det ger oss inte tillbaka dem som miste livet på Utöja, men det är det enda sättet att hedra dem som inte längre kan kämpa med oss. Vi går vidare, men vi glömmer inte. Kamrater, regeringen för en politik som konsekvent ökar klirret i kassan för de rikaste. För oss andra finns det inget av upprustning eller förstärkning. Med lägre löner och sänkt a-kassa säger sig regeringen skapa incitament för människor att jobba mer. För de rika ser incitamenten däremot helt annorlunda ut. Där handlar det om stora jobbskatteavdrag och om skattesubventioner som ska få dem att köpa mer.
I högen Sverige bekostar skattemedel städhjälp på Östermalm och barnpassning i Saltsjöbaden, men får under inga omständigheter gå till en upprustning av välfärden. Den politiska debatten förmedlar en förljugen och slingmanifierad bild av verkligheten. I en politisk debatt som handlar om allt annat än människors vardag är det vår uppgift att sätta ord på verkligheten. Vår kamp för att förändra samhället bygger på människors gemensamma erfarenheter. Orden och språket spelar roll. Att aldrig få sin verklighet beskriven förlamar människor i tron om att man är ensam. I systemskiftets tidevarv blir samhällsproblem till individuella misslyckanden. Det är hög tid att vända en utveckling där de rika blir allt rikare. Den svenska överklassen mår inte bara bra, utan de mår alldeles för bra. Överklassens massiva trygghetssystem måste raseras. Vi ska låta dem möta begrepp som präglar vår vardag. Försörjningsstöd, fas 3 och stå till arbetsmarknadens förfogande. Kamrater, vi ska utförsäkra överklassen. Mötesdeltagare, välfärden har blivit en tjuvarnas marknad där överklassen roffar åt sig så mycket som möjligt av våra gemensamma resurser. Skattemedel blir till aktieutdelningar och direktörsbonusar rakt ner i fickorna på verklighetens postkodmiljonärer i Danderyd och Vellinge. Bakom tomma ord och en fluffig retorik döljer sig en verklighet där skolan har blivit big business. Sverige har världens mest liberala lagstiftning. Vem som helst får tjäna pengar på vår rätt till utbildning. Högern hävdar att privata skolor handlar om valfrihet och föräldrakooperativ. Men verkligheten ser annorlunda ut. I verkligheten handlar det om en skola som blir allt mer privatiserad och därmed också segregerad. Direktörssonen och dottern valde bort vår skola och delar numera bänkrad med varandra och inte med oss andra. Det handlar om en skola där rätten till kunskap och utbildning blir allt mer beroende av vem man är och var man kommer ifrån. Privatiseringarnas pris betalas av alla elever. Varje krona som går till vinst är en krona mindre till lärare, till skolbibliotek och till skolsköterskor. Våra gemensamma pengar ska inte betala poolskötare på Rivieran eller lyxbåtar på Solsidan. Tjuvarnas marknad måste få ett slut och därför kräver vi ett stopp för vinstintresset. Kamrater, att vara ung idag är att ständigt leva på tunn is. Vi som är unga idag tillhör den första generationen i modern tid som har sämre förutsättningar än vad våra föräldrar hade. Vår generation har vuxit upp i skuggan av högerns systemskifte. Otryggheten märks inte minst på arbetsmarknaden där unga behandlas som slit- och slängvaror. Regeringen ryggar för begrepp som skitjobb men har inga problem med att det råder skitvillkor på stora delar av arbetsmarknaden. Den skitarbetsmarknad som regeringen håller på att bygga upp handlar om att försvaga vår ställning, sänka våra löner och försämra våra arbetsvillkor. Det är vi unga som har de otrygga anställningarna, ring- och springjobben som gör att makten över våra vardag hamnar i chefens händer. Den som tackar nej till jobb blir inte uppringd igen. Den som kräver bättre arbetstider åker ut på sekunden. Den som vill kunna betala räkningarna i slutet av månaden får snällt sitta still i båten. På ungas arbetsmarknad för den som råkar gå. Det får vara nog nu med att unga hänger löst på arbetsmarknaden, allt medan bonusdirektörerna sitter säkert. Arbetsgivare ska inte kunna utnyttja unga. Att anställa på otrygga villkor ska straffa sig och inte som idag löna sig. Till näringslivstopparna och börsklipparna säger vi, er fest är slut, kvällens sista låt är spelad och den här gången är notan till er. Kamrater, könsmaktsordningen stänger in, begränsar och låser fast. Den genomsyrar hela våra liv och inget som vi kan lämna kvar på jobbet.
Könsmaktsordningen tar vi med oss hem. Den påverkar hur vi behandlar varandra, finns närvarande runt middagsborden och gör inte ens halt utanför sovrumsdörren. Könsmaktsordningen handlar om samhället, om arbetsmarknaden och om de stora systemen. Men just därför handlar det också om enskilda människor och om det privata. Det handlar om tjejen som vardagsrädslan tvingar till att ta en omväg hem från bussen sent på kvällen. Det handlar om servitrisen som inte vågar säga ifrån mot sexuella trakasserier på jobbet för att hon har en osäker anställning. Det handlar om tjejen i gymnasiet som mår dåligt av ångest men där skolsköterskan bara är på plats varannan vecka. Alldeles för länge har feministiska perspektiv och frågor saknats i den politiska debatten. Men det får vara nog med det nu. Inför feministisk självförsvar i skolan och ge tjejer verktyg att ta plats, försvara sig och utmana vardagsrädslan. De orättvisa löneskillnaderna ska bort från svensk arbetsmarknad. Stoppa miljardregnet över riskkapitalbolag och aktieägare. Anställ istället fler skolsköterskor och kuratorer. Nu räcker det med bortförklaringar och ursäkter. Det är dags för en feministisk offensiv. Mötesdeltagare, i våras läxade finansministern upp kommunpolitiker från hela landet för att de var för dåliga löneförhandlare. Problemet var inte att det fortfarande råder lön efter kön på svensk arbetsmarknad, utan problemet var att lönerna var för höga. Är det vårdbiträderna, förskollärarna och undersköterskorna som inte har förstått att de tjänar för bra? Eller är det Anders Borg som inte förstår hur verkligheten ser ut utanför regeringskansliet? Men för att undanröja alla tvivel, låt Anders Borg prya på vårdcentralen, skicka Jan Björklund till en förskoleklass och anställ Fredrik Reinfeldt på äldreboendet. Då kommer vi kanske få höra att det ska löna sig att arbeta också för dem som bygger välfärden. Kamrater, jag läser vidare ur dikten Uppmuntran. Vi låter oss ej tystas i denna tysta tid. En dag ska marken grönska, då står vi alla starka, då är den här vår tid. Sverige behöver ett systemskifte från vänster som minskar klasskillnaderna, bygger ut välfärden och ökar människors trygghet. Vår generation har fått nog nu. Vi tänker ta tillbaka det vi har rätt till. Vi ska ha trygga jobb, en jämlik skola och världens bästa välfärd. Och lita på oss när vi säger att vi inte kommer nöja oss med det. Det här är bara början. Tack så mycket.